Okej. Fan, vad komplicerat det ska vara ändå. Vi ska bara gå in. På liksom elithotell i Göteborg kliver man i barakin. This ryokan offers a chance to experience the traditional Kyoto, as well as an opportunity to cleanse oneself thoroughly. Filip, berätta om den här, vilken relation du har till den här skålen du sitter och jobbar med. Här är så att den här duschen blir ännu skönare av att man gör så här. Är det vattenfallkänslan man utsätter? Det känns som att jag är i någon jävla... Ja, precis. Jag är i en jävla grotta någonstans. Vi sa någonting om Chris Martin du har förut här. Vi stod och småsnackade lite. Ja, vi ska inte överdriva hur mycket jag älskar det här. Men sångaren i Coldplay är ju liksom sinnligheten personifierad. Det menar för att man... Sinnlig får vi väl säga väl lite här. Alltså, new age-igt och gillar såna här liksom, bara vara och må bra prylar. Åh, jag måste skriva ner låt. Ska det handla om Apple? Det måste handla om frigörelse för den egna kroppen. Hoppas att ingen får reda på att Apple betalade produktplaceringen av min dotters namn. Det är alltså Steve Jobs som ligger bakom. Hoppas ingen berättar för mig att Microsofts näst största kontor ligger i Bangalore i Indien. Att det gör det för att det är så billig arbetskraft. Ingen människa får berätta det. Jag har precis glömt bort det. Jag har precis glömt bort det.